Jenny von Wackenfeldt heter jag. Jag jobbar åt Helt Sonika som är mitt eget företag. Där jag bland annat håller på med styling och events inom olika kategorier. Men i sommar ska vi driva Café Bränneriet i Långvind. Jag och min man och familj. Vi kommer ha öppet varje dag mellan 11 och 8. Men även ha musikkvällar. Mig ska du kontakta om du vill boka till exempel bröllop. Eller kickoffs, konferenser, hyllningsdagar. För att boka bord till denna fantastiska härliga idyll ut med Hälsingekusten. Café Bränneriet.